Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen. Och vet ni vad? Idag kör vi en till Try Not To Laugh Challenge. Det brukar ju vara mest folk som skadar sig och det är inte så kul. Det är det säkert nu också. Den heter Try Not To Laugh 27 Best Funny Fails Compilation Must Watch To End. Så att jag måste titta till slutet utan att bli förbannad. Så att, let's go. En pojke och en gris. Aj. We like to what? Du kommer fejla. Oväntat. Alltså, kära tittare, varför klickar ni på reactions videos? Varför är det roligt? Förklara för det här för mig i kommentarerna. Jag blev mest upprörd. Aj. Okej. Okay. Det var... Och ett och två och snart blir det fail. Jippi. Det är så liksom förutsägbart. Det var inte... Och så ramlar du snart för du håller på att gå utanför bordet. Oj, ja men det var kul. Barn som beter sig idiotiskt. Är ni barn och tittar på det här, bete er inte idiotiskt. Föräldrar som skrattar och sånt, alltså det är ju... Ta bort barnen från dem! Vuxna som skadar sig och gör idiotiska saker, det är liksom okej. Okay. Kommer du snubbla kanske? Aj, aj, aj. Jag tänker svanskota där. I'm ready. Och det är så här, vissa skador när man ser dem, man känner dem själva. Whoops. Oh. Okay. Oh shoot, just a little. Baby? Be baby. That sound though. Men det här är liksom halvvuxna människor. Are you okay? Det är okej. Okay. På något sätt. Jag vet inte varför. Det där hade varit jag på en sån. Svanskota skada igen. Men filma inte barnet utan hjälp till istället. Värdelösa föräldrar alltså. Körkort på barn. Ja tack. Och den... Nej. Men hon är duktigare än vad jag är. Varför låter du ditt barn göra det där? Idiot. Oh! Bättre än vad jag kan göra. Hopp. Och fail. Alltså, vad är det som är roligt med det här? Jag förstår inte. You tried. Ja, på något sätt gillar jag de här. Det var faktiskt nästan lite roligt. Men när de klipper på direkten för att då troligtvis föräldrarna stängt av kameran. Skyll dig själv. Idiot. Att folk får ha barn, alltså. Ibland så undrar man. Slow motion! Kan det vara så att han skadar sig? Eller att personen som har gjort videon bara vill ha upp till 10 minuter? Vem vet? Woo! Pull your feet up! Bend your knees! Okej, whack! Woo! Alltså, pinjatas. Det skulle jag vilja testa. Det där är starkare än vad jag kan. Du försökte. Det där var bara rätt åt henne. Jag gillar vuxna som idioter. Mer än barn. Barn kan inte rå för att de är idioter alla gånger. Bam, pappa. Ja, och så tappar du. Kul, hur mycket har du betalat för det? Hej, hej. Det där hade varit jag på klackskor. Det var faktiskt roligt.
Ingen tog skada. Det blev lite fel. Men varför låter du barnet ta hunden så där, din dumme jävla förälderjävel? Vad du svär? Ja. Okej, vuxen människa. Det hade varit jag också. Alltså, igenkänningsfaktorn är ju real. Oh my god! Oh my god! Akta hon. All right, we're having fun. All right, go for it. I'm talking. Oh, it's Smith! Oh, shh! You can do it! Varför gör föräldrar sånt där? Nu har hon lärt sig lite om fysik. Jag vill ha en sån här direkt. Oj, oj, kiss ljud. Och du som förälder, hur tänkte du där? Det kommer ju fejla, det fattar jag också. Du håller på att krossa ditt barn, din dumme fan. Jag tror det var hans barn i alla fall. Det kan ju också vara the funny uncle. Oh. Jump off the wall, Sage. Säg inte jump off the wall till ditt barn. Idiot. Okej. Okay. Och hej. Det var lite rolig. Jag vet inte vad det var hon fick jag ögat, men det var roligt i alla fall. Det där är bara rätt åt dig. Vuxna med. Ja, men du, din jävla idiotjävel. Man ska sitta här och behöva bli arg. Hopp. Vem failar? Jag tror det är hon närmast kameran. Yes. Ja, det var ju kul. Yo, Haley, can you come over here for a minute? Yeah. Can you come here for a minute? Vad hände där? I don't know. Okej. Ja. Det kanske är därför föräldrar är lite dumma i huvudet ibland. Alltså vissa föräldrar. För att de har gjort sådär själva och så tappade ett par hjärnceller. Och så skaffar de barn och så går det liksom om och om igen. Alltså, är det bara amerikaner som är så dumma i huvudet? Eller är det liksom generellt? I don't know. Min mamma är amerikan! Ja, men det skiter jag fullständigt i. Folk som... men det är inte ens roligt! Nu får den där huvudet snart, ser du. Idiot. Ja, inte rätt gunga, men... Det där är lite roligt faktiskt. Och så träffar en barn. Okay. Det där är ju maximal otur. Right now. Och hund. Hund och barn. Hund och barn. Vem vinner? Hunden tycker det är lek liksom. Jätteonda djur alltså. Oh no. Det som var roligt med det var att den ramlade i vattnet. Den skadas inte. Den. Barnet, den. Focus. Kan också barnet skratta åt det efterhand, då är det okej på något sätt. Okej. Åh hej, och så går något av eller... Vad var failet där? Okej, okay, lite ryggplask eller vad ska jag kalla det, men... Barn är väldigt dåliga på att titta sig för. Hopp. Åh hej. Det där är väl mormor, farfar och farfar eller något. Vad failet är vet jag inte. Du får skylla dig själv. Rätt åt dig. Happy birthday. Wow, Jesus. Det där är lite roligt faktiskt. Elak men roligt, fast... Och så slog den sig själv. Jag kallar barnet för den. Det var roligt. Det var faktiskt roligt. Men sån här är inte roligt. Du ser rädd ut, varför då? Men kolla.
som kollar in ditt laddat vapen. Gör inte det. Fan. Och så kommer bollen tillbaka. Slår i huvudet på barnet. Called it. Fan. Hopp. Skitar du så får du skylla dig själv faktiskt. Det ingår på något sätt. Vad är det med barn som inte kan sätta sig på stolar? Ja, och folk. Det var den här videon. Det var ju kul. Lämna jättegärna en kommentar. Tryck gärna tummen upp och glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Som vanligt lämna förslag på om jag ska reagera på något. Jag förstår inte varför folk sitter och reagerar på såna här saker. Är det så roligt att titta på? Jag har ingen aning. Vi vill se det arg. Ja. Hej.